sorgligt. Jag tycker det känns för jäkligt. Jag tycker det är tråkigt. Det är tråkigt. Man blir nästan deppig. Och hon var nog inte den enda förbipasserande som blev deppig på onsdagsmorgonen i centrala Landskrona. Det var vid 3-tiden på natten som flera bilar ska ha satts i brand. 3 av dem här på parkeringen vid Saluhallstorget. Och det har varit oroligt i området. Ja, det startade i söndags nu senast. Och då hade vi en bil som stacks i brand och en bil som vältes. I helgen ska även en misshandel ha skett, ett sexuellt ofredande och flera skadegörelser. Sten ska även kastas mot räddningstjänsten. Ännu vet polisen inte om händelserna har ett samband. Men för tisdagsnattens händelse finns ett signalement på 2 män i 30-årsåldern. Medan stenkastningen ska ha handlat om ungdomar i 14-årsåldern. På polisen diskuterar man nu att sätta upp tillfällig kameraövervakning i området för att dämpa oroligheterna. Vi håller på att ta ett beslut nu om man gör det här tillfälligt. Det är polisen som står för beslutet. Vi ska försöka få igång det innan helgen. Jonny Karlsson arbetar med ett idrottsprojekt på Damhagsskolan som blivit utpekat som där buset ägt rum. Och när 24 HD är och filmar skolan blir han riktigt förbannad. Det vi tycker är tråkigt och jobbigt att allting händer nära Damhagsskolan, men alltid i media så står det att det händer vid Damhagsskolan, det händer på Damhagsskolan. Men det händer ju runt Damhagsskolan. Ja, men där är ju många andra byggnader och många andra kända byggnader runt Damhagsskolan. Saluhallstorgen, biblioteket, överhuset, många andra man kan nämna. Men det är alltid Damhagsskolan som kommer på tapeten.